Men det var jättekul att komma igång med juryarbetet. Jag var väldigt nyfiken på att se vilka bidrag som hade kommit in. Och det var en ganska stor blandning med olika bilder och motiv och idéer. Så det var inte helt lätt att liksom, smala ner det då till två stycken bidrag. Ja, det är rätt bra. Det kanske är något tidsresenär. Det kan det vara. Det här är ju en helt annan nivå på kvalitet. Ja. Kul kreativitet. Ja, men då har vi väl kommit fram till två bra alternativ då. Mm. Ja, absolut. Det tycker jag också. Ja, hej, hej. Det är din coach som ringer. Erik Johansson. Jaså? Jaha, hej. Jag tänkte bara säga att du vann att bli coachad av mig. Åh, vad roligt. Ja. Vad kul, men jag är lite överraskad. Ja, grymt. Så vi ses i Prag snart. Kul, vad kul. Erik Johansson, han är ju en stor förebild och inspirationskälla. Det kändes ju surrealistiskt, liksom, när man fick veta att man vann. Min idé, Road Survivors, den uppkom med att man sitter i bilen och sen så, ja, så ser man en massa roadkill som ligger i vägkanten. Vad ska de göra för att kunna ta sig över vägen i liv? Jo, de rustar vi med hjälmar och kuddar och reflexer. Ska de nog klara sig? Jag ska göra en bild som kopplar till bostadskris. Så det ska vara liksom en bild där bostäder i många former trillar ner och ligger hull och buller, lite Tetris. Jag har inte fotat mitt material så mycket själv, så att jag hoppas ju på att Erik ska kunna ge mig en massa bra tips och tricks. Åka till Prag? Nej, det blir kul. Det känns som en rätt bra start på våren. Liksom. Ja, då bara vi hej. Hej, Micke. Det ska bli jättekul att se hur vi går vidare med coachningen, för eftersom de är så olika så jag är jättepeppad på det här. Kom in i studion var riktigt kul. Hans idétavla för allt var inspirerande att komma in och se. Man kände liksom direkt att här händer saker, här går hans hjärna på högvarv. Men det var jättemysig. Massa roliga props och grejer och man blir inspirerad. Du är mer van vid resursdelen än plåtandet, och du vet ju såklart, du är ju duktig på retuscher och plåtande, men jag tror vi kan prata om det här också, hur, ja, absolut. Det hur vi kan gå vidare. Så här. Om vi skulle börja bara med den här, vad, har du några tankar så här, när du skissade den, hur du tänkte att... Ja, men alltså, skulle... konceptet var, jag hade bilden i huvudet mer att alltså. Huvudtemat var väl i princip att det skulle vara en anknytning till bostadskaos, men med ett Tetris Towerbuild-tema, så att det skulle vara man skulle visuellt kunna känna igen att man har de influenserna i bilden. Jag fattar. Så. Ja. Jag skulle säga, antingen kan man göra det i 3D liksom, i SketchUp eller något enklare 3D-program, då man bara ritar ut de här formerna. Sen skulle jag säga, det andra sättet att göra det som jag tror är ganska bra, det är ju alltså att man egentligen gör det i miniatyr, i mindre skala liksom. Att man tar till exempel träklossar och bara liksom kapar av och limmar ihop lite enkelt bara för att få några av de här formerna ganska så här, basic liksom i alla fall. Mm. För fördelen med det är att då kan man ju även så här, då kan man ju lägga dem i en hög eller stapla upp dem lite grann och se, då kan man ju gå runt modellen och det blir nästan samma sak fast man kan göra det på riktigt och se vad det är som händer liksom. Han vet jäkligt bra hur man utvecklar idéer liksom, det känns som naturligt, för det är ändå där det börjar med en idé, sen får liksom, får resten komma därefter. Jag kände att det var en grym på. Min känns ju lite svårare liksom att fota. Känner den där vägen och liksom bilinteriören här. Ja. Det känns ju som det är inga problem. Nej. Jag skulle säga att det är nästan en bild liksom, att man skulle kunna börja som en utgångspunkt liksom, så här, interiören i bilen och så plåta det liksom, från ungefär där man skulle ha liksom, ögonhöjd och sådär. Ja. Så det mesta är ganska liksom, straightforward så, men sen är det ju då djuren, liksom, vad ska man göra? Men så här, till exempel om man kan plåta uppstoppade djur som finns i liksom, olika positioner och sånt. Ja, men Eriks sätt att förklara saker är väldigt så här, konkret och han vet vad han pratar om. Man känner sig liksom trygg med honom. Nu drar det igång på allvar liksom. Nu kommer jag komma igång med min Road Survivors. Ja, så nu är det bara köra igång egentligen. Äntligen. 1, 2, 3. Det var roligt. Jag hoppas att ni kan komma igång med allting nu och vi hörs väl av snart.
Så bollar dig på öran. Ha det så bra. Kul att träffas. Ja, ja, nu kör vi. Yes. Det blir en utmaning för mig att få ihop det här på ett bra sätt. Känner ju press, det gör man ju. Det börjar med att allting är awesome och jättepepp. This is tricky. This is shit. Ja, vem kunde ana att det var så här jobbigt att vara bildkonstnär?